Det är därför jag vloggar igen. Jag är ju hos hemma idag och jag har lite tråkigt just nu för jag är väldigt seg. Och jag kollar på Idol. Ser så här. Och jag dricker te. Jag vill bara informera er om måndag. För att nu måndag så ska jag och Tindra livesända för första gången på Instagram. Och jag är väldigt nervös över det. Så jag undrar, kan ni peppa mig? Eller ja, pusha mig till det. Jag behöver vara orolig eller nervös. För att det är så att jag vill aldrig vara nervös eller sånt här. Men just det tillfället så är det nervöst. Men jag vill bara säga också att jag är färdig med min jultavla som ligger här. Jag undrar, vad är eran favoritte? Om ni har någon favoritte så kommentera och prenumerera. Men om ni vill, alltså, om ni vill liksom, se alla saker som jag har visat tidigare på TikTok. Om ni har sett den videon där jag visar allting så kan ni kolla på den en gång till. Så kan ni också få de sakerna också till och med. Men det är också se om julen. Nästa månad då är det december. Då ska jag fira jul här hemma för första gången. För att mamma och morfar orkar inte det. Så idag är det vår tur att ta hand om julen. Så undrar jag, kan ni hjälpa mig med att pusha Tindra? För att hon ska flytta med snart, inte än snart. Så jag vill att ni ska hålla tummarna för henne, att det går bra. Och dessutom så är hennes pappa död. Så att ni vet om det här. Just den här vloggen är information del 2 av julen. Missa inte den här vloggen. Och ni kommer också se en vlogg där Tindra står målar. Och Sigrid, från när jag flyttade nämligen till Nordåsen. Om ni ser en vlogg därifrån så prenumerera väldigt mycket. För glöm inte det. Jag så ligger här i soffan och gör ingenting. Jag kollar på TikTok nämligen och kollar på Idol och dricker te. Så jag vill bara säga det här till er. Så nu vet om det. Men ni är världsbäst och ni är fantastiska och jag älskar er. Och om ni vill att jag till och med ska fortsätta med YouTube igen, alltså med att fortsätta jobba med YouTube menar jag. Och även att jag till och med kommer att jobba igen med när jag är med på varannas kanal igen som vi var ett tag. Om ni vill att vi ska göra det så måste ni prenumerera nu på en gång i så fall. Och jag och Tindra kommer också göra en vlogg också på måndag, inte bara en live på Instagram. Jag kommer också vlogga, antingen på min telefon eller på Tindras telefon om det framtiden och flyttningen. Så om ni vill se den vloggen om flyttvlogg, information om flyttvlogg, så missa inte det. Och ha det bäst nu och vi ses nästa vecka. Och inte bara det. Idag firar min morfar och imorgon är fars dag. Så missa inte det. Ha det bäst nu. Och jag älskar er. Love you, bye. Jag hälsar från Tindra också. Jag älskar er. Bye.